Då ska vi se, hur stor andel av sitt liv har Frida varit vän med Alice? Frida och Alice blev vänner för fyra år sedan Det här säger inte så mycket, de kan ju vara hur gamla som helst Både Frida och Alice och beroende på hur gamla de är så kommer ju andelen år eller andelen av livet som Frida och Alice har varit vänner eller Frida har varit vän med Alice kommer ju att variera För Frida kan ju vara fem år då har nu varit vänner i fyra år. Eller Frida kan ju vara 80 år och de har varit vänner i fyra år. Så det blir ju en väldigt stor skillnad på andelen här. Om sex år har Frida varit vän med Alice under halva sitt liv. Ja, vi vet fortfarande inte på något sätt hur gammal Frida är. Så det finns inte tillräckligt mycket information i två. Men om jag lägger ihop ett och två tillsammans Då kan jag ta och visa med hjälp av en liten bild så kommer det att räcka här Om vi tänker oss Fridas ålder här Sådär Hon har varit vän med Alice i fyra år Så vi har fyra år här bakåt i tiden och om vi tittar sex år framåt i tiden så har Frida varit vän med Alice under halva sitt liv. Så tittar jag sex år framåt i tiden här. Då har ju Frida och Alice varit vänner med varandra i tio år. Och då får jag veta i två här att det motsvarar Fridas halva liv. Så tio år är Fridas halva ålder här borta. Så det betyder att om 6 år så om 6 år är Frida 20 år. Så om jag backar bandet då 6 år bakåt så är Frida 14 år här. Alltså nu är Frida 14 år. Och då kan jag räkna ut hur stor andel av Fridas liv som hon har varit vän med Alice eftersom jag vet från 1 att de var vän, blev vänner för fyra år sedan och att Frida är 14, alltså 4 genom 14 som är två 2 delar Så rätt svar är alltså i C1 tillsammans med 2. Jag skulle absolut inte rekommendera någon att man löser uppgiften på det här sättet för det tar alldeles för lång tid att klura fram en, en metod att lösa det här. Men eh, ett tillsammans med två är rätt svar. och Man måste tänka här när man ser de här olika påståendena. Får jag någon nyttig information? Skulle det kunna finnas någon plan för att lösa det här? Sen exakt vilket svaret är, det är ointressant.